Hej! Nu är vi uppe i Skrapan. Det första stoppet på vår resa genom Stockholm. Nu kör vi! Okej, nu befinner jag mig här uppe på Katarina hissen. Vi hade tänkt ta oss ner via hissen, men tyvärr har den varit avstängd sedan 2010. Katarina hissen byggdes 1936 och har varit en stor attraktion här i Stockholm. Här bakom mig har jag Stomatolskylten. Det är Sveriges äldsta reklamskylt. Och här uppifrån kan man få en av vad jag tycker världens finaste utsikt. Gondolen ägs av kocken och såstillverkaren Erik Lallstedt och är en upplevelse i sig. Den välkomponerade menyn håller en hög standard, men det är framförallt utsikten som är det storslagna. Restaurangen är väldigt hemtrevlig och perfekt för stora sällskap, men föredrar att vara med där det händer rekommenderar att jag sitta in i det stora öppna köket, som rymmer upp av 60 gäster. Restaurangen passar alltså alla som gillar god mat, fin utsikt och avslappnad miljö. En kyrka. En båt. Vasamuseet. Gröna Lund. Hej, nu står vi här vid strömmingsvagnen. Strömmingsvagnen är ett känt klassiskt matställe som är ett måste för alla som gillar strömming. Vagnen är placerad här vid Slussen och har stått här många år. Följ med här. Hur smakade det? Hej! Ja, det är så att nu har jag ätit klart strömmingen. Det smakar rätt så normalt, det smakar strömming. Jag är inte så fan av strömming, men alla har sina syner på saken. Ja, det är så jag tycker. Ja, nu är vi på väg mot Birka Cruises. Se vad information vi hittar där. Häng med. En populär attraktion är Birka-båten. Har du någon gång sett en buss med trycket Birka på? Har du det? Har du omedvetet tittat på en buss full av förväntansfulla lampor som är på väg mot båten Birka? Under ett dygn på två dagar ska du spendera lite tid och njuta av livet. Det finns nämligen möjlighet att sjunga med i karaoke och vara med på ett välplanerat bingo och trixa lite på ett quiz. Nu befinner jag mig här på Mårten Trotsis gränd, Stockholms smalaste gränd. Häng med! Här där Noah står är den smalaste punkten, 90 cm. Där! Café Gillet är som många andra restauranger i Gamla stan en som kallad turistfälla. Café Gillet passar alla som gillar att spendera pengar på halvdan mat. Till exempel 10 färdigköpta köttbullar för 150 spänn. Nu befinner vi oss vid Riddarholmskyrkan. Den är riktigt gammal.
Vi gör ett skolprojekt. Det är ett skolprojekt. Nej, min kompis här. Min kompis framför mig. Men vi filmar nu så vi kan inte prata. Tagning. Ja, som ni ser här så är det lite rörigt. Ha! Ha! Tagning. Ja, nu är vi här i mitten av 1700-talet. När de fortfarande slänger ut sopor genom fönstret. Ser du skämpigt i bil? Inte alls bra. Tagning. Hej. När vi gick här på vägen så hittade vi en liten restaurang. Restaurang Creepy. Det är ett praktiskt exempel på en restaurang som ligger så också. Så man kan inte liksom ha några kunder. Jag vill liksom inte heller att det låter. Häng med! Häng med. Gå! Häng med. Säg att det är lite mysigt ställe. Kör. Kör, gör det, gör det. Nu kör vi. Nu kör vi. Nej. Vad är det du ska säga då? Nu kör vi. Det är det jag inte ska säga. Vi gör det här. Gör det. Nej, inte på kameran. Gör det bara, men jag filmar inte. Vad är det? Kör! Hej! Hej! Nej, nej! Kör! Den dör! Kör!